Vad tycker du? Ja, eller Svenska kyrkan som institution gömmer inga flyktingar. Om enskilda präster gör det, den fråga för biskopens vigningsansvar, tillsynsansvar. Alltså, det vi pratar om när vi pratar om att diakonin, att ni ställer grupp mot grupp, det handlar inte om att ni vill minska på diakonin, utan ni vill välja vilka som ska få hjälp. Ni vill rikta in er på att hjälpa de kristna. Inte. Jo, jag visste att det skulle komma. Här är citatet på när din gruppledare, Aron Emilsson, säger de här sakerna på er valbaka. Jag har ringat in överst. Så här, om man ser ett barn som far illa, om man ser ett barn som får illa, då frågar man inte det barnet. Är din mamma och din pappa, är de muslimer eller kristna? Man hjälper till. Som kyrka hjälper vi inte folk för att de är kristna, utan för att vi är kristna. Mm.